till dig i grupp. Yes, ja, då är det bara då att vi play. Spelar tillsammans nu. Ja, jag har aldrig spelat online med någon. Nej, fan. Mm. Så. Yes, all right. Kör vi bara quick play, eller? Ja, det kör vi på. Yes. Vad skulle du nu säga, turken? Curry. Alltså som sagt, det är olika citat från familjeliv. Jag försöker hitta ett av de lite värre här bara för att chocka personerna som antagligen precis nu har klickat på min YouTube-video som jag avser göra av det här. Men dessvärre så tycker jag, alltså jag har blivit härdad av det här kontot. Jag tycker inte hälften av dem är så underliga längre. Nej, det är, man vänjer sig väl antar jag. I och för sig så är ju det underbara citatet "ha inte sex" rätt okej. Okay. Det är liksom familjeliv i ett esse. Ja men alltså, grejen är den här. Alltså ibland har ja, jag här, här har vi en. Staten ja. Borde införa statlig avrättning på misslyckade losers till män så man slipper lida så mycket. What? Nej. Traveling to Nepal. Alltså vad fan, ja, angry feminazi. Nej, alltså som det skrivs så tror jag att det är nog en ensam man som skrivit det. Okej, så det är skirmishing, du kan köra Farah utan att känna skyldig. I will protect the innocent. Oh, what a bitch. Och så tog du Farah? Jag tog Farah. Ja, jag tar Symmetra, jag börjar gilla henne mer och mer. Jag kan köra Tracer om du vill, men... Nej, alltså, jag börjar gilla Symmetra, jag har inte spelat så mycket med henne, så jag måste faktiskt öva med henne. Så, vi kör på henne. När man övar med hjältar man rent logiskt tycker om, det är att man ibland inser att man tycker inte alls om deras mekanik. Ja. När det kom till Farah så tyckte inte jag om henne i början, utan jag bara insåg att jag är rätt bra med Farah. Och sen så fick jag självförtroende och sen så... Det vi tyckte började jag tycka om henne, så det är liksom på den vägen. Dessutom tycker jag om att dansa runt i luften. Kom här! Yes, Winston är död. Åh, jag skulle ju precis plocka den jäveln! Ah, ja. Alltså det tog tid för mig att ladda sin. Har du redan börjat spela? Ja, vi har redan hamnat i en match. Jag plockar Farah, vi kör defense på King's Grove. Oh. Oh, nice. I am diva anyway. I'm happy with that. Vill testa hennes nya skin. You do that. Jag tänker regna granater ovanifrån. Eller för sig, det är defense. Ja, ah, nu har vi redan ett bra lag, annars hade jag fan med att kunna köra Bastion. Jag tycker det att jag får köra Bastion. Det värsta är ju ibland när man till exempel spelar Heroes of the Storm. Och typ alla tar range support. Det har och aldrig... ingen har valt typ... Alltså. Det har aldrig hänt mig. Att folk väljer en massa assassin brukar hända. Men att alla skulle välja range support har verkligen aldrig hänt mig. Jag finner mig inte sympatisk inför det problemet. Men det var något tillfälle då vi hade tre specialists, varav en var Abathur och jag var den enda assassin. Det var frustrerande. Vi vann ju för sig den matchen. The sight of one of my finest kills. Nej, det hände mig och Jonas någon gång. Det var flera som hade tagit typ ranged och support, så det var rätt jäkla fail. 5, 4, 3, 2, 2, 1. Attackers in charge. Defend objective A. En annan sak som jag tycker om är... Well, med Farah är att jag kan back. Vi fick Diva som är i alla fall. Yeah. Och där dör Diva. Och Genji lyckades få mig och fick en raket i ansiktet. Lever det.
coming. Too much information, class. To the party. Oh, I'm coming! Oh, dear God. Nej, nu pratar jag som Diva. Ja, det gjorde det hela ännu mer störande med tanke på hur populär hon är inom de kretsarna. Ja, du, oh my god, vad heter det? Bara, vad heter det? För skojs skull. Vad heter det så här? För jag... Vänta, de har en bastion i entrén. Ja, jag har inte spelat länge. Varför får jag inte min... Där, vad fan tog Tracer i vägen nu bara för det? Där fick ni! Jag tänker dig. Oj, jag dog. Fan! Jaja. Fan också! Jag lyckades få Tracer men deras Bastion plockade. Jo, jag hade hört då att det skulle finnas Star Wars bar. Och av ren nyfikenhet så vill jag även då typ så här spel och sådär. Så kolla lite olika spel, bland annat Overwatch. Ja, det är som fucked up shit. Det är väldigt mycket D.Va och Soldier Och Widowmaker. Ja. Och Tracer. Ja, Widowmaker är sexy. Smal. Och innan någon säger att jag inte ska kommentera på andras kroppar, när det kommer till sexuella preferenser så är det faktiskt en av de få områden där jag anser att det är helt fullständigt okej. Det man är attraherad till, är det som... Men dö, Bastion, jävel! Alltså jag spanar på ett jätteweird ställe. Här! I'm back! On track! I'm back on track again! Fan! Only built to serve. Ja, det var i alla fall en Bastion som plockade med allt i något. I will not fail again. Alltså deras Bastion är rätt bra, men det stör mig också att han är rätt effektiv på offensiven också. Nej, jag testar Symmetra nästa gång alltså. See you later. Kommer snart. Gendry. Let's try her up. Alltså Gendry, du vet om att jag inte tänker överhuvudtaget komma i närheten av dig, va? Nej, på en sån porrfilm var det D.Va och Gendry som låg med varandra. Jag tror inte jag vill höra mer om jag ska helt fullständigt ärlig. Come on, of course you do. Yes, jag fick Bastion. Sen blev jag visst plockad själv av Gendry, eller inte Gendry, Hanzo. Alltså Gendry och Hanzo har jag av någon anledning väldigt svårt att hålla isär. Ja, Bastion, du tror verkligen att jag tänker springa rakt in i din eldlinje. Tror du att jag är en idiot? Det tänker inte jag göra. Istället skickar jag en raket till ansiktet nu. Polare. Fan vad jag ger. Symmetra är nice. Där fick Farah. Alltså inte jag utan andra Farah. Haha! Det är inte Hydoon, din jävel! Det är inte Hydoon! Det är motsatsen till Hydoon! Det är raket in your face! Shooting plasma balls! Där fick Farah äta på. Hanzo the Manbow ska få
äta en raket. Alla ska få en raket. Mål bekämpat. Ja, aj. Däck. Fan, jag behöver healing. Jag vet inte om jag fick cancer eller inte. Men jag har i alla fall min ultimate redo för nästa runda. Raptora Systems online. Jag är rätt stolt. Jag fick några stycken ändå. Fast jag inte spelar så mycket med semester och fortfarande vänjer mig vid... Mål bekämpat. Alltså, han som tror verkligen att jag kommer sluta skicka raket åt hans håll. Det kommer jag inte. Och där fick jag Hanzo. Hanzo borta. Reinhardt borta. Faro. Jag tror att de kommer vinna det här. Men jag är inte missnöjd med hur bra jag har spelat. Jag har inte spelat så jäkla bra själv, so no judgment here. Förlåt om jag har crunchat dig i öronen. Det är lugnt. Mål bekämpat. Mål bekämpat. En minut. Då skriker du det hela tiden, våld bekämpat. Mål bekämpat. Mål. Jag bara, ja, ja. Jag tänkte inte ens på att jag gjorde det så. Så undvik klima Hands of Ultimate. Problemet är att de lär få overtime och antagligen lyckas plocka objektiv på denna overtime. Det hjälper inte att de får en hero switch till diva heller. Jag fick det smash. Fick diva. Fan, om vi lyckas plocka det här så... Kentauren borta. Yes! Kommer jag se att vi plockar dem. Yes! Där fick Pharaoh. Woohoo! Det där var väldigt, väldigt nice. Jag har varit
Jag tänker köra en komment, jag tänker köra en komment på mig själv. Jag tänker vara så elak, jag kör en komment på mig själv. Jag förtjänar det efter den där matchen. Yes. Ja, jag kör riktigt Stayas team, så kör vi igen. Absolut. Ooh, lootbox. Ja, jag fick också en lootbox. Jag tänker rate den där matchen rätt högt faktiskt. Mm. Alltså jag är inte jätteduktig på Overwatch, jag vänjer mig fortfarande så att... Select your hero. Jag tänker köra Soldier. Jag dör rätt mycket ändan. Dessvärre. Nej, det är lugnt. Det spelar vi ju bara för att det är kul, så. Ja. Jag har liksom inte spelat Overwatch lika länge som pojkvänner, så att... Jag har väl spelat Overwatch sen i mars, typ, tror jag. Jag kom rätt sent in i hypen. Alltså grejen är den här, jag ville börja spela Overwatch mycket tidigare, alltså det fanns inte pengar för att köpa det, särskilt med tanke på att just då hade jag precis investerat i bland annat No Man's Sky och... Jag fattar inte varför, alltså jag älskar No Man's Sky. Jag var inte förtjust i No Man's Sky. Faktum är att det är ett av de få spel som jag ändå fick Steam Refund på. Teach of their own. Indeed. Attack commences in 30 seconds. Order will be restored. Grejen är ju mer den här. Jag pallar bara inte höra ännu. De höll inte vad de lovade. Jag bara... De höll nästan allt de lovade. Grejen är den här att fucking nerdboys liksom. Liksom bara tog saker ur kontext. Bara, åh, det här kommer det här. Det här kommer vi få. Det här kommer vi få. Jag bara, god. Det är ett eget fel att ni är missnöjda. Jag tyckte inte om spelmodellen. Det funkade inte för mig. Jag behöver se mig på att döda Genji. Deras Genji verkar inte vara sådär överdrivet duktig, om jag får säga det själv. Vi har Mercy. Vad trevligt. I'm taking the objective. Get over here. Healing stream engaged. Get over here and heal up. I'm taking him. Yes, jag fick mig. Jag fick också Reinhardt, så allt där. Let's get you back out there. You should be able to get over here. Team, heal up here. Locking down the objective. Coming to me. Mål bekämpat. I'm on fire. Escort the payload. Let the dragon consume you. Form up on the payload. Move it out. Feeling spry. En av fördelarna med att spela som soldier är att DPSen är så hög så att du kan, inte riktigt enkelt, men med rätt okej resultat byta ner folks sköldar. Ja. I've got you in my sights. Barrier destroyed. Resistance neutralized. No. Payload secure. Aj. Det är det fasta. Aj. Mål bekämpat. Jag fick Mercy, tror jag.
Nice. Widowmaker. Alltså, War Mercy är riktigt jäkla bra. Jag har bara det att säga. Ja, det måste jag verkligen säga. Prioritera Val när hon healar, måste jag säga. Fick min motpart, Soldier. Feeling spry. Aj! Eldklot rakt i ansiktet är inte hälsosamt. No, it isn't. Aj! 18 player kill streak med Soldier. Jag är inte missnöjd över mitt resultat den här vändan, om jag ska vara helt jäkla ärlig. The war goes on. Faktum är att jag känner att jag har spelat rätt bra. Aj då, vi vill inte dö fullt så fort. Har bekämpat Torbjörn. Torbjörns turret är borta. Nu ska vi bara skjuta lite mer på Roadhog. Nej, vad fan är... Åh, jag hatar detta! Nej, nej, nej! Aj, aj, aj. Alltså, jag har någonting på min dator som liksom... Vad heter det? Stänga ner spelfönsterna all of a sudden. Något som Adware. Ja, alltså grejen är den här att jag fick sånt här med Norton när man köpte, köpte datorn. Men det har ju gått ut och jag har installerat det. Men ändå kommer det upp notifications från Norton hela tiden. Och jag tror det är de som gör det. Tack för att vi har kunnat support i sådana fall. Jag måste göra det. Command. Jag commendar dig. Hihi. Jag commendade faktiskt Tracer. Ja, det är helt okej.